Följ med på äventyr med en maskerad man som vill hindra allt ont. When daggers are pointed at innocent hearts and muskets are ready to fire. Where tyrants ride high and govern with fear as the forces of evil conspire. Then from out of med sitt svärd skyddar han de svaga och fattiga. Men han har en mäktig och illasinnad armé emot sig. Morgon klockan 8:30 i kanal 5. Du missar väl inte helgmånarna i kanal 5? Då får du träffa Skydancers som ska skydda himmelriket från den onda Skyclone. Med sina vingar och magiska krafter hjälper de folket. Det blir också Dog City med privatdetektiven Ace Hart som alltid gör sitt yttersta för att lösa sina fall. Sist men inte minst. Okej, jag är inte med ditt häftiga flyt. Vad är det? Åh, kaninplaneten! Det här var min jävligt. Kaniner, ankor och andra förlurer. Varje lördag och söndagsmorgon klockan 7 här i kanal 5. Vakna varje vardagsmorgon i sällskap med bambubjörnarna. Då vi föds har vi del av allt som sker. Med allt vi är och allt vi gör. När vi talar, lyssnar, ser. Fyller vår värld tillsammans vi bor. Här i världen på vår vackra jord. Bambubjörnarna varje vardag här i kanal 5. Action Man! Världens skogar skövlas och bara en man kan stoppa detta. På sin speciella mountainbike. Action Man trampar på pedalerna. Med riktig fjädring och missilvapen kämpar han sig fram, beredd på strid mot en onde Dr. X. Action Man, the greatest hero of them all! Plattfall Dr. X! Action Man, mountainbike extreme. Det krävs energi för att träna. Vinnare tränar hårt och äter klokt med Kellogg's Frosties som en del av en sund frukost. Spröda rostade majsflingor med socker. De är great! Ja, kom igen! Kellogg's Frosties väcker tigen i dig! Här är Thinky, den interaktiva katten som älskar att leka med dig och de andra Thinky-katterna. Det är väldigt mörkt. Jag gömmer mig så att du kan hitta mig. Nu får du titta. Jag kan se dig. Titt ut. Titt ut. Titt ut. Prata med mig. Jag tycker du är så gullig. Du är min bästa vän. Jag gillar dig. Hej, Lilly. Det var kul att se dig. Thinky i 6 färger finns där du köper leksaker. Lördagsgodis! Prova något nytt. Bara det extra. Fråga din tandläkare. Prinsessan Gloria öppnar dörrarna till Drömslottets balsal. Spegel, spegel på väggen där, gör mig till den vackraste i landet här. Hennes önskan har blivit uppfylld. Nu är hon en riktig prinsessa. Dansa för oss, balens drottning. Kungliga Drömslottet med prinsessan Gloria. My Little Ponys magiska värld finns nu som CD-ROM-spel på svenska. Zorro står på det goda sida i det tidiga Los Angeles. Mycket nöje. Fire.
where tyrants ride high and govern with fear as the forces of evil conspire. Then from out of the night, a